Nu sitter vi äntligen i bilen på väg till Champagne. Det tog lite tid, vi glömde lite saker, men nu är vi på väg. Nu har vi passerat gränsen, så nu är vi i de France, eller France. Om cirka 2 timmar så ska vi ta en liten break och äta lite lunch på en fransk restaurang. Det ser vi fram emot, eller hur Erik? Ja. Ja. Vi stannade till och åt lunch i Nancy för att sedan fortsätta vår tur mot Champagne. Framme i Champagne, utsikten från vårt rum. Tjusigt. Hej! Nu är vi framme på vårt rum på vingården. Ni kan få en liten house tour. Här har vi det fina badrummet med turkoskakel från Villa Boch och en fin spegel och mysiga skönhetsprodukter. Vi går ut till sovrummet och här hittar vi toaletten. Vårt rum är allt lite porrigt med leopardlampor och röda lakan. Men nu hörni. Oj, och Hugo Boss handdukar. Det ser man. Nu ska vi ta oss en liten rundtur på resten av området och sedan äta middag. Så vi ses imorgon. Hej då! Nu lämnar vi vårt boende som ni ser i bakgrunden och ska till vår första champagneprovning idag. Vilket ställe ska vi åka till först? Kommer du ihåg vad det hette? Nej. Det heter ju franska konstiga namn allihopa. Så att vi får helt enkelt se vart vi hamnar. Men det ska vi nu i alla fall. Vingården vi egentligen ville till var tyvärr stängt, så vi hamnade här istället på Roger McClare, eller hur man uttalar det. Roger säljer druvor till Moet Chandon som vi ska besöka imorgon. Vi tyckte väl att champagnen här var sisådär. Efter denna provning åt vi lunch på världens finaste restaurang. Kolla in här ska du få se. Nu har vi varit på en champagneprovning och det är dags för lunch. Kolla in istället. Så ingången riktigt pampigt och där har vi bilen. Så nu drar vi. Efter lunchen åkte vi till ett annat champagne istället. Champagnen de gjorde där hade Carl Philip och prinsessan Sofia haft på sitt bröllop. Det var mycket god champagne. Vi köpte väldigt mycket champagne här. God morgon på er. Nu är det dag 2 i Champagne och idag är det min dag. Igår var det min kördag. Idag är det min champagnedag. Vi har precis ätit frukost och det såg ut så här. Hur är frukosten, älskling? Ja, perfekt. Kolla febordet. Och där borta också. Nu ska vi fortsätta äta. Nu ska vi åka till The Avenue de Champagne, tror jag det heter. Alltså Champagne-avenyn ska vi till. Och besöka Moet Chandon och även andra så här stora champagnemärken. Nu drar vi! Moet Chandon! Vi är nu på Avenue de Champagne för att besöka Moet Chandon. Detta hus var verkligen pampigt och gubben du ser på väggen är Moet. En av gubbarna som uppfann champagnen. Besöket på Moet började med en husvandring och sedan en film som visade hela vinprocessen. Efter filmen gick vi ner till vinkällorna. Det var väldigt stort och väldigt häftigt.
Den guidade turen var cirka 1 timme och Erik och jag lyckades gå vilse i vinkällaren. Till slut fann vi resten av gruppen där det var dags för champagneprovning. Här var det riktigt nice. Efter några glas champagne var vi glada och förvirrade. Vi gick såklart vilse en gång till. Vi fann butiken och så här såg det ut. Efter besöket på Moe var vi hungriga och bokade bord på stadens bästa restaurang, Le Theater. Efter lunchen körde vi tillbaka till byn Bosie där vi bodde för ytterligare ett champagnebesök och denna gången på Herbert Beaufort. Vad tyckte du om champagnen? Väldigt bra. Nu ska vi gå tillbaka till hotellrummet. Nu är vi tillbaka efter dagens champagneprovningar. Vi började dagen på Moët Chandon. Det var verkligen superhäftigt och det rekommenderar jag till alla som vill se hur en stor gruvkällare ser ut. Det var riktigt coolt var det. Sen blev jag dock lite besviken för man fick bara pröva deras vanligaste champagne. Så det var väldigt minus men annars så var det verkligen superhäftigt tycker jag. Nu är vi hemma igen. Efter ett x antal champagneprovningar kan vi säga här. Det här är från igår, från Paul Bara, om man nu talar det så. 2 Special Club och deras vanligaste champagne tror jag att det var. Även igår var vi på detta stället. Det heter så. Jag kan inte riktigt uttala det. Den var också superbra. Det var även den här champagnen som prins Carl Philip och prinsessan Sofia hade på sitt bröllop. Så det har vi också nu. Vi har köpt detta och det var det här vi var precis och hämtade. Så vi har en hel del champagner kan man säga. Nu ska jag lägga mig i sängen och vila upp mig lite tänkte jag. Så att jag klarar av nästa champagneprovning. Så kommer bestå av Bonnar. Så ser det ut. Time to rest from all champagne. Pacing back and forth. Oh, I don't understand why you're standing right here. All your shots have scored. Nu har jag varit på 6 vinprovningar tror jag. Totalt alltså på helgen, inte idag bara. Utan på hela helgen. Det kan vara mer, jag vet inte. Vi har i alla fall otroligt mycket champagne på ett rum. Men nu har vi sista kvällen i Bosie som det heter. Och den ska vi tillbringa med en picknick i våran lilla trädgård som hotellet har. Det ska bli väldigt mysigt. Så nu går vi dit. Scratching at the stars you left on my skin. We fight and we fall and we rise through it all till we find what we want and we lose it all again. Ska jag picknick här eller? Eller på trädgården där inne? Där inne. Ska vi hämta picknicken då? Gör vi det. Så, då är picknicken klar. Då är det bara champagnen som saknas.